Vi har varit gifta i över 20 år nu, du och jag, Börje. Jag stod vid fyren när du sa det. Äckel, sa du. Du är 15 år på fredag och jag minns allt med glasklar skärpa. Du står lutad och jag sträckte fram händerna mot dig. Varenda dumhet och plumphet bubblar som salt i mina sår sedan dess. Sarkasmer är inga skämt, bara feghet. Men vad säger du? Om det finns kaffe? Ja, men det är klart det finns kaffe. Varsågod, ta en kopp.